Nej, det där kul att kolla på liksom såhär, Jesus är långt. Man får bygga en till igen. Thank you.
inte fin fröga. Imorgon där vi har blivit flygad ut massa. Afghanistan och så vidare, där man slänger ut infraröda facklor för att skydda sig mot jakt- och luftvärnsrobotar. Och Pond har monterat in det i sin maskin. Kan man kasta dem uppåt när man flyger på ryggen?
Som ni ser så har från en efterbrännkammare, det vill säga det är en ljusring som ser ut som om den har en efterbrännkammare. Vi kan tänka oss tillbaka sådär 60 år i tiden och att den här F-100 Super Sabre startade i Da Nang i Vietnam med napalm och 4 ton bomber. Och då en efterföljare till F-86 Sabre som användes i Koreakriget. Den här hade alltså överljudsprestanda. Och var avsett som ett jaktflygplan från början. Den hade ingen radar så att det blev ett attackflygplan istället. Men givetvis så kunde den skjuta ner andra flygplan i luften också med kanon. Och sedermera med infrarödsökande robotar. I slutet på 50-talet så ställde man den här på marken och sa att den är för farlig att flyga med. Den här väldigt bakåtsvepta vingen ger farliga flygegenskaper vid låg fart eller hög belastning. Det finns en film som man får se när man går pilotutbildning som kallas för Sabre Dance i Vietnam. Den har funnits i andra länder än i US Air Force också. Närmast oss så hade danskarna den här. Och första gången 1969 på en flyguppvisning i Karup i Danmark så fick jag se den här. Och när den tände efterbrännkammaren så låter det som en Boforskanon. Väldigt extremt. Uppdraget är genomfört. Man har släppt sina bomber och raketer i skogen i Vietnam någonstans. Och så kommer han hem till Da Nang igen och gör en G-sväng i varvet innan han ska landa.
4% av piloterna blev nedskjutna under Vietnamkriget. Det låter inte så mycket, men det är en förfärlig siffra. Sen flyga den här två tidigare. Och ganska tillgångsrikt utbildningspilot och flyger den här. För det är precis som jag som har kompjuter att se flygplanet. Så om man går åt i baken så slår den på fingrarna. Den gör inte mer än vad den kan. Så det var inga sådana finiter. Man får titta på ögonen bara den klarar av. Och som ni ser så är det otroligt skicklig gränsvärdesflygning.
ner där vill lösa av honom, va? Mm. Då kommer ner sen. Ja. Den finns alltså i franska flottan också. Det är väldigt skillnad på piloter och piloterna i flottan. Piloter i flottan, de heter Navy Aviators och det är nästan skillnad än gud. Det är flottan. Det står det precis hur många landningar de har gjort på hangarfartyg. Okay, I'm bothered, and they remember everyone, at least at night. I'm seeing that before. Rafaelen var alltså med i Libyen-konflikten tillsammans med JAS och danskarna F-16. JAS-arna fotograferar och fansen och danskarna sänder bomber. Den här andra kön som vi ser upp den är Kogar, F-9-Kogar. Man kan säga att det är generation 2 av jättestrivna hangarfartyg passerade flygplan. Den första heter Panther, kom i slutet på först i början på 50-talet, han hade raka vingar. Polisen.
Båda de här modellerna har alltså samma typ av motor då, en svensk konstruerad hoppmotor som innovativen har väldigt lång bränsleförbrukning. Och de här motorerna båda två har 19 kilos dragkraft, så att den lilla röda och gröna där, den har väldiga prestanda, den har mer dragkraft än vi. Det kan vi se här. Jag gör Amir en fin lopp i rödd. Det är kul att han gör lopp i också. Enorma drag. Ibland undrar man hur grejerna kan hålla. Brakningen fick ju vara 7 meter. Det drog vi ofta över. Den var så stark. Vingen kunde man räkna på när man byggde den, tappade vingarna efter 150 timmar på cykeln, så fick man försäkra den. Så fick piloten signal i öronen när man kom närmare 6 meter. Jag som är computerstyrd kan ge en max 60 eller 9 meter, 9 gånger lite. Man väger 9 gånger så mycket. Men i många av de svängarna som Thomas gör här när han har fart, så tror jag han har långt över 9 meter. Så det gäller att vindbankerna är starka. Gratulerar vi Thomas med sin lilla förtura. Bromsa in. Så är det Amins tur att försöka få ner den stora förturan. Ja, det ser ut som han kommer med rök en gång till här. Och det där var väl en applåd också, vi kör. Grabbarna Gud från Ljungby. Thank you.
Första gången han är med på mitten och får träffa oss här. Thank you.
står det borta. Den väger 11 kilo och har en 7 kilos turbin. Jag flög i början av 90-talet och var inte så lyckosam de första turerna. Eftersom man inte hade klarat ut spakfunktionerna. Det är ju ett fly-by-wire-flygplan. Det är mycket respekterat ute i världen idag med den teknik som flygvapnet, eller taktik kanske man snarare ska säga. Applåder till Per. Jag har inte helikopter att styra utan att åka.
hamna lite bättre. Så att vi har all rakt framför oss. Och till vänster så har vi Robert till Lahan utifrån som helikopter. Halv ett, halv två. Vi måste vara tillbaka här till stadsätet halv två. Så senast halv ett kommer du ner då, va? Mm. Så får vi åka och käka. Och köpet är en del där. Jag har ju en sån här kortlöpningsstation. Så att det är något som är en kolla. Bara vända då. Bara två stycken sådana här. Det är man på en maskin i Sverige och båda.